Din skiva har sålt i 400 000 exemplar bara i Sverige. Är det en utlandslansering på gång? Ja, det är inte rätta tillfället att diskutera den saken. Det känns att vara så otroligt populär bland alla ungdomar. Ja, vi är mycket nöjda med produkten. Ja, Danny, kan du inte sjunga någonting för oss? Nej, hon måste vila rösten. Då tackar vi för presskonferensen. Nej, då var det applåder till!